Vad intressant! Jobbar du som pianostämmare, Erik? Ja, det stämmer. Jag stämmer pianon i Stockholm. Hur länge har du gjort detta? Jag har arbetat som stämmare i 10 år nu. Wow! Vad gör en pianostämmare egentligen? Jag justerar strängarna så att pianot låter rätt. Måste du ha ett bra musiköra för arbetet? Ja, hörseln är mycket viktig för att höra tonerna. Lärde du dig det här på en skola? Ja, jag gick en utbildning i Göteborg i 2 år. Vad spännande! Finns det många gamla pianon i Sverige? Ja, många gamla hem har vackra pianon från 1800-talet. Har du någonsin stämt ett riktigt gammalt piano? Jo, ibland stämmer jag pianon som är mer än 100 år gamla. Oj! Krävs det speciella verktyg för det? Ja, jag har olika stämnycklar och filtar för olika modeller. Vad mer behöver man kunna om man vill bli pianostämmare? Man måste vara tålmodig och noggrann och tycka om musik. Hur ofta bör man stämma sitt piano? Helst en gång om året, speciellt om det används ofta. Jag visste inte att det var så viktigt. Ja, ett ostämt piano kan skada både ljudet och instrumentet. Stämmer du bara pianon eller även andra instrument? Bara pianon. Andra instrument kräver andra specialister. Måste du resa runt mycket i jobbet? Ja, jag besöker många hem och även musikskolor. Låter som att du träffar många intressanta människor. Ja, varje dag är lite annorlunda och det är det jag gillar. Har du själv ett piano hemma? Ja, ett gammalt piano från min farmor står i vardagsrummet. Åh, vad fint! Kan du spela piano också? Lite grann. Mest enkla melodier, men det är roligt. Tack för att du berättade om ditt yrke, Erik. Tack själv. Fråga gärna mer om du är nyfiken. Hej Anna! Jobbar du här i köket på planet? Hej Erik! Ja, jag har jobbat här i 2 år nu. Det ser så modernt ut. Är det svårt att laga mat här? Det är annorlunda. Allt måste vara enkelt att värma. Vi lagar maten på marken och värmer bara upp den här. Jag trodde maten lagades ombord. Nej, det finns inte plats för stora kök på planet. Hur bestämmer ni menyerna för flygningen? Vi planerar menyn med näringsspecialister. Maten måste passa alla, även allergiker. Får passagerarna välja sin mat? Ja, oftast finns 2 eller 3 alternativ. Vad serverar ni på resor från Stockholm? Köttbullar och lax är populära svenska rätter. Hur mycket mat måste ni ta med? Vi räknar noga ut hur mycket varje person äter. Vad händer om det tar slut? Vi har ju alltid lite extra, men vill undvika att slösa.
Slänger ni mycket mat efter flygningarna? Vi försöker minska matsvinnet så mycket vi kan. Faktum är att vi samarbetar med matbanker ibland. Det låter klokt. Hur håller ni maten fräsch? Vi förvarar allt i kylrum till servering. Och hur håller ni det rent i köket? Vi har strikta hygienregler och tvättar händer ofta. Allt städas noga efter varje måltid. Blir det stressigt under resan? Ibland. Särskilt om vi har många barn ombord. Får ni några speciella önskemål från passagerare? Ja, ibland beställer folk vegetarisk eller halalmat. Har du någon favorit bland flygplansmaten? Jag gillar våra kycklingrätter bäst. Visste du att smaker känns annorlunda i luften? Nej, varför då? Trycket och luften gör att vi smakar mindre. Intressant. Tack för att du visade mig runt. Tack själv, Erik. Kom gärna förbi igen. Vad ska vi äta till middag ikväll, Erik? Jag vet inte, Anna. Vi har ju några rester i kylen. Ja, jag såg köttbullar och potatismos där. Det låter gott. Men vill vi äta rester igen? Kanske inte. Har vi något mer i matkassen? Jag tror vi har pasta och tomatsås kvar. Pasta går alltid snabbt att laga. Vad tycker du? Jag gillar pasta. Men vi åt det i förrgår, tror jag. Stämmer. Vad sägs om att beställa mat istället? Det låter frestande. Men vi måste tänka på budgeten. Ja, vi har ganska många räkningar den här månaden. Kanske kan vi laga en enkel soppa. Vi har morötter. Bra idé! Morotssoppa är både billig och nyttig. Sverige har många goda sopprecept. Speciellt på vintern. Jag älskar soppa på hösten. Det är så mysigt. Vill du ha bröd till soppan? Vi har knäckebröd. Perfekt! Knäckebröd är ju klassiskt svenskt. Vill du testa att ha lite ost på brödet? Ja, vi har lite prästost kvar, tror jag. Då blir det morotssoppa, knäckebröd och ost. Det låter både nyttigt och billigt. Vad vill du ha till efterrätt? Vi har äpplen. Äpplen från mormors trädgård såklart. Vi kan skiva äpplena och strö lite kanel på. Svenskar gillar verkligen äpplen och kanel. Ja, och kanelbullens dag är i oktober. Just det. Kanske vi kan baka kanelbullar på lördag? Ja, det skulle vara supermysigt. Men ikväll gör vi soppa. Ska jag börja skala morötterna? Ja, tack. Jag kan sätta på vatten och duka bordet. Bra, då hjälps vi åt. Det kommer bli gott. Visst. Och det luktar alltid så gott i köket när vi lagar mat.
Hej, kan jag prata med dig om mitt rum? Hej! Självklart. Vad har hänt, frun? Jag tror att min luftkonditionering inte fungerar. Åh, det var tråkigt att höra. Är det varmt i rummet? Ja, det är ganska varmt och lite kvavt. Jag förstår. Vi kan skicka någon för att titta på det. Också, det är mycket oväsen från gatan på natten. Jag beklagar det. Tyvärr är torget ibland livligt. Finns det kanske ett lugnare rum jag kan byta till? Ja, vi har ett rum mot innergården. Vill du byta? Det låter bättre, tack. Har det rummet också AC? Ja, alla våra rum har luftkonditionering. Perfekt! Kan jag byta nu eller måste jag vänta? Du kan byta direkt. Jag hjälper dig gärna. Super, tack. Måste jag ta mina väskor direkt? Om du vill kan vi också hjälpa dig med bagaget. Tack, det vore snällt. Ska jag lämna nyckelkortet här? Ja, lämna bara kortet så får du ett nytt rumskort. Okej. Förresten, vad ingår i frukosten? Vi erbjuder svensk frukost med bröd, ost och sill. Sill? Jag har aldrig testat det till frukost. Det är vanligt i Sverige, särskilt vid högtider. Intressant. Från vilken tid serverar ni frukost? Frukost serveras från 7 till 10 varje dag. Bra att veta, tack. Kan jag checka ut lite senare imorgon? Vanligtvis är utcheckning före 12, men vi kan ordna senare. Tack. Om jag behöver taxi till stationen, kan ni boka? Självklart. Säg bara till när du vill beställa den. Vad kostar en taxi till Göteborgs centralstation? Cirka 200 kronor. Men det kan variera lite. Bra. Tack för all hjälp. Ni är väldigt vänliga här. Tack själv. Vi vill ju att gästerna ska trivas här hos oss. Nu går jag upp och byter rum. Ha en fin dag. Detsamma. Välkommen tillbaka till receptionen om du behöver mer hjälp. Hej Anna. Har du sett min elräkning den här månaden? Hej Anders. Nej, hur mycket blev det? Det blev nästan dubbelt så dyrt som i höstas. Oj, det var mycket. Har du använt mer värme i vinter? Ja, jag har ju satt på elementerna mer än vanligt. Det var så kallt i januari. Nästan minus 15 många dagar. Vintern i Stockholm kan verkligen bli kall ibland. Jag försöker spara, men det är inte lätt med sånt väder. Brukar du stänga av elementet när du inte är hemma? Jag glömmer ibland. Och tvn är på ganska ofta. Elektroniken drar faktiskt mer än man tror. Har du LED-lampor? De drar mindre el. Jag måste nog byta ut några lampor hemma. Bra idé! Jag har bytt och min elräkning blev lägre. Jag visste inte att det kunde ge så stor skillnad. Jo, och om du sänker värmen bara 1 grad sparar du också. Jag gillar varmt, men jag får vänja mig vid tröja inne.
Man får ofta ta på sig extra tröja på vintern. Använder du mycket el hemma också, Anna? Inte så mycket nu. Jag försöker alltid dra ut laddare. Bra tips! Jag har laddaren i väggen hela tiden. Vet du att Sverige får mycket el från vattenkraft? Ja, jag har läst det. Vi har ren el, men man måste ändå spara. Precis. Elen är dyrt nu på vintern. Det märks överallt. Jag funderar på att köpa en timer till tvn. Smart! Då stängs den av automatiskt om du glömmer. Jag ska också försöka duscha lite kortare på morgonen. Det hjälper verkligen. Varmvatten drar mycket energi. Tack för alla tips, Anna. Jag hoppas räkningen blir lägre. Varsågod. Vi kan göra en elbantning tillsammans. Det låter bra. Nästa månad jämför vi elräkningar igen. Absolut. Vi får se vem som sparar mest på el. Nu ska jag skriva en lista med alla tips. Tack igen. Hej Anna! Hur mycket fickpengar ger du till dina barn? Hej Erik! Jag ger min dotter 50 kronor varje vecka. Oj, när började du ge henne fickpengar? Hon fick sina första fickpengar när hon var 8 år. Min son är 9. Jag funderar på att börja nu. Det är en bra ålder. Lär dem om pengar tidigt. Vad brukar din dotter köpa för sina pengar? Hon köper godis ibland, men sparar mest till böcker. Det låter vettigt. Köper hon något annat ibland? Ja, ibland. Små saker, typ klistermärken eller pennor. Min son gillar leksaksbilar. Det är dyrt ibland. Jag förstår. Pratar ni om vad saker kostar? Inte så mycket. Kanske borde vi göra det mer. Vi brukar räkna tillsammans ibland. Som här med mynten. Det är smart. Lär hon sig att spara då, tycker du? Ja, hon sparar till en stor legoask just nu. Jag läste att svenska barn ofta får veckopeng. Ja, det är ganska vanligt här i Sverige. Tycker du veckopeng eller månadspeng är bäst? Veckopeng passar yngre barn, tycker jag. Månadspeng passar bättre när de blir äldre. Brukar du sätta några krav för fickpengarna? Ja, hon städar sitt rum och hjälper till hemma. Det låter rättvist. Jag funderar på samma sak. Det lär dem ansvar och värdet av pengar. Har din dotter ett eget sparkonto också? Ja, vi öppnade ett barnkonto på banken förra året. Bra idé! Då ser de hur pengar växer med ränta. Precis. Banken har också ett roligt sparhäfte. Minns du hur mycket fickpengar du själv fick? Ja, jag fick 10 kronor i veckan när jag var liten. Tiderna förändras, eller hur? Ja, men det viktiga är att barnen lär sig hantera pengar. Hej! Är bilen klar efter kontrollen nu?
Hej Lena! Ja, jag är precis färdig med din bil. Vad bra! Fanns det några allvarliga fel? Det var några saker att notera, men inget farligt. Dina framdäck var ganska slitna. Nästan under gränsen. Oj, måste jag byta däcken genast? Jag rekommenderar att byta dem inom en månad. Okej, det ska jag fixa. Hur är det med bromsarna? Bromsarna fungerar, men bakbromsarna börjar bli svaga. Betyder det att de måste repareras snart? De klarar besiktningen, men det är bra att byta dem i år. Tack för att du säger till. Fanns det fler anmärkningar? Nej, resten såg bra ut. Bara små repor på lacken. Skönt att höra. Hur mycket kostar alltihop? Själva kontrollen kostar 495 kronor. Om du byter däck hos oss kostar det cirka 700 kronor. Man ska fundera på det. Måste jag göra en ombesiktning? Nej, bilen gick igenom kontrollen den här gången. Åh, vad skönt. Är det vanligt att få ombesiktning? Ungefär 30% av bilarna i Sverige får ombesiktning. Det är ofta för slitage på bromsar eller däck. Intressant. Hur ofta ska man göra besiktningen? Normalt vartannat år för bilar äldre än 5 år. Jag förstår. Kan du visa mig rapporten? Självklart. Här är din besiktningsrapport. Tack. Jag ser att allt är tydligt förklarat. Vi försöker alltid skriva så enkelt som möjligt. Behöver jag boka tid för att byta bromsar hos er? Ja. Ring oss bara, så hittar vi en tid som passar dig. Bra, jag återkommer. Tar det lång tid att byta däck? Nej, det tar högst en timma med rätt däck i lager. Perfekt, då vet jag. Tack så mycket för all hjälp idag. Trevligt att kunna hjälpa till. Ha en fortsatt fin dag, Lena. Tack detsamma. Vi ses snart igen. Hej, Anna. Kan jag prata med dig om min dotter Maja? Självklart, Erik. Vad händer? Maja vill sluta med simningen. Oj, varför det? Hon har simmat länge. Hon säger att hon är trött på träningarna. Jag förstår. Är det tiderna som är jobbiga? Ja, det är tidiga morgnar varje helg. Dessutom tycker hon att det är för många tävlingar. Det kan vara stressigt med tävlingar. Har ni pratat om varför hon började simma? Hon gillade vattnet och ville träffa nya vänner. Har hon fortfarande vänner där? Jo, men några har slutat eller bytt sport. Tror du att kostnaden spelar in? Faktiskt, ja. Simskolan är ganska dyr. Jag förstår. Sport generellt kan vara dyrt i Sverige. Precis. Dessutom har hon blivit intresserad av musik. Vad kul! Vill hon börja med något instrument? Hon vill prova att spela gitarr.
bra idé. Det finns billiga lektioner i Kulturhuset. Visst, och tiderna är mer flexibla. Kanske kan hon byta simningen mot gitarren. Att byta aktivitet kan vara bra för motivationen. Jag vill inte att hon ska tappa lusten för allt. I Sverige är det vanligt att prova olika aktiviteter. Jag vet. Men det är svårt att veta vad som är rätt. Lyssna på henne. Det brukar hjälpa. Tack för ditt råd, Anna. Ingen fara. Ni hittar säkert en bra lösning. Vi får prata mer hemma idag. Hälsa Maja från mig och lycka till. Tack! Det ska jag göra. Och du, glöm inte att vara stolt över henne. Det är jag, verkligen. Hej, Anna. Duschar du helst på morgonen eller på kvällen? Hej Erik. Jag duschar ju oftast på kvällen. Du då? Jag gillar att duscha på morgonen innan jobbet. Varför på morgonen? Jag känner mig piggare efter en dusch på morgonen. Det hjälper mig att vakna ordentligt. Det låter skönt. Jag tycker om att slappna av på kvällen. Efter jobbet känns det bra att tvätta bort dagen. Ja, det är sant. Efter gymmet brukar jag också duscha. Jag tränar ibland på kvällen, så då duschar jag efteråt. Perfekt efter träning. Känner du dig trött sen? Ja, ibland. Men duschen gör mig lugn innan sängdags. Jag förstår. I Sverige gillar många bastu också. Ja, jag var i bastun i helgen. Det var så avslappnande. Brukar du duscha kallt efter bastun? Ja, någon gång. Det sägs ju vara bra för hälsan. Jag har aldrig testat kalldusch, men jag vill prova. Gör det. Det är uppfriskande. Speciellt på vintern. Duschar du snabbt eller tar du tid på dig? Jag brukar ta det lugnt. Kanske 10 minuter. Jag är snabb. 5 minuter, sen är jag klar. Wow! Det går fort. Bryr du dig om vilka produkter du använder? Lite grann. Jag gillar doften av skog i duschtvålen. Jag gillar lavendel eller citrus. Känns fräscht. Vi har olika favoriter. Byter du handduk ofta? Ja, ungefär 2 gånger i veckan. Du då? Samma här. Man vänjer sig snabbt vid rutiner. Ja, det är viktigt för hygienen. Sover du bättre efter duschen? När jag duschar på kvällen? Absolut. Det är lugnande. Skönt. Jag tror att min kvällsdusch hjälper mig att sova djupt. Ska vi byta? Jag testar kvällsdusch och du morgondusch. Vilken bra idé! Vi kan prata om det imorgon. Det ser jag fram emot, Anna. Ha en fin kvällsdusch nu. Pappa, kan jag låna bilen i helgen? Det beror på. Vad ska du göra, Lena? Jag vill åka till Uppsala med Emma. Vilken tid åker ni iväg?
Vi tänkte åka lördag morgon. Vi är tillbaka söndag kväll. Du vet att bilen behöver bensin, eller hur? Ja, jag tankar innan vi åker. Bra. Vet du hur man gör på macken? Ja, jag har gjort det med dig förut. Jag tar ditt bankkort till tankningen. Kom ihåg att följa hastighetsbegränsningarna. Ja, jag kör försiktigt, jag lovar. Bra. Har du kollat bilen? Olja och luft. Vi kan kolla tillsammans innan jag åker. Okej, vi gör det imorgon. Behöver jag tänka på något mer? Ta med varningstriangel och reflexväst. De ligger redan i bagaget, tror jag. Bra. Vart i Uppsala ska ni? Vi ska till Gustavianum och fika sen. Låter trevligt. Gustavianum är ett gammalt museum. Jag vet. Jag har läst om dess historia. Glöm inte ringa när ni åker hem. Jag ringer så fort vi åker därifrån. Hur länge har du haft körkort nu? Snart 1 år. Jag trivs med att köra bil. Jag vill öva längre turer. Tur att svenska vägar är säkra. Ja, och det är fint på våren nu. Om något händer, ring direkt. Självklart, pappa. Jag lovar. Okej, då får du låna bilen i helgen. Tack så mycket. Jag ska vara försiktig.